absolut inte säga någonting om den insatsen. Och det var ju som för många andra pratade. Ni var väl oroliga om bakspåret såklart. Det är inte så lätt att vinna. Men just i fredags så förstår jag se att det är roligt. Det är inte som på sommaren där att det är spets och slut. Nej. Det är många, ja. Bra.